Hej, jag heter Jessica och är bibliotekarie här på Högskolan Väst. I den här filmen så ska vi prata om hur du refererar till lagar. När man ska referera till lagar så gör man på ett specifikt sätt med hjälp av APA 7, ett referenshanteringssystem. En lag är ju då ett beslut om vad som ska gälla. Lagar i Sverige antas av riksdagen. När du använder av en lag ska du referera till den både i din text och i din referenslista. Du ska i princip alltid ha en referenslista när du refererar till något i din text. Det finns dock några få undantag, men lagar ska du alltid referera till. Det är ju så att du lånar information till din text och den som skrivit informationen ska få cred, det vill säga beröm eller tack av dig. Vi börjar med att referera till lagar i löpande text, det vill säga den text du skriver ihop på egen hand. I den här filmen så tar vi hälso- och sjukvårdslagen som exempel. Du skriver så här. Enligt hälso- och sjukvårdslagen, parentes, SFS 2017:30, parentes, ska sjuksköterskan och så vidare. SFS betyder svensk författningssamling. 2017 är året lagen antogs och det här 30 innebär att det är den 30:e lagen som antogs det året. Om du ska citera eller hänvisa till ett särskilt kapitel eller paragraf skrivs även detta med i den löpande texten. Här kommer ett exempel. I 10:e kapitlet, paragraf 5, hälso- och sjukvårdslagen, parentes, SFS 2017:30, parentes, står att, och så vidare. Eller om du vill skriva din text först och avsluta meningen med informationen. Texten först, parentes, SFS 2017:30, 10:e kapitlet, 5:e paragrafen, parentes. Om du har läst lagen i ett fysiskt dokument, i detta fall kanske lagboken eller författningshandboken i pappersform, eller kanske utskrivet i ett dokument, då använder du denna mall. SFS, år, kolon, nummer, kursiv, titel och departement. Vårt exempel blir då följande. SFS 2017:30, punkt, kursiv titel, hälso- och sjukvårdslag, punkt, och socialdepartementet. Den här lagen, hälso- och sjukvårdslag, den är alltså utgiven eller socialdepartementet ansvarar för den här lagen, kan man säga. Om du har läst lagen på webben, till exempel via riksdagens webbplats, refererar du till lagen som ett elektroniskt dokument och använder denna mall. SFS, år, kolon, nummer, punkt, kursiv, titel, punkt, länk. Exemplet blir då följande. SFS 2017:30, punkt, kursiv, stil, hälso- och sjukvårdslag, punkt, och så lägger jag in länken. Om du har några frågor och funderingar så tycker jag att du kontaktar oss på biblioteket. APA-guiden finns på den här länken och om du går in på bibliotekets webb så klickar du dig så här. Biblioteket, guider, referenshantering, referera med APA 7. Där har du hur du ska och bör referera till alla olika dokument som finns. Lycka till!